här. Att det ska bli ett spännande och trevligt samtal. Vi vet ju att det är ju grunduppdrag för public service att spegla hela landet. Och hela landet ska verkligen synas och höras. Men vi vet också idag att klyftan växer mellan stad och land. Och det är ju rent generellt en samhällsfråga. Och det är både en förtroendefråga, men det också kan ju vara till och med ett hot mot vår demokrati. Och det är ett nytt medielandskap som vi har sett och håller på att växa fram med all kraft. Att rikstidningarna minskar sin bevakning. Lokaltidningar och redaktioner till och med lägger ner sina verksamheter lokalt och regionalt runt om i landet. Det här är några saker vi ska diskutera, och naturligtvis så är det ju också med insikten att snart är det ett nytt sändningstillstånd på gång för public service. Proppen är lagd, ett förslag, och i det förslaget så står det också mycket tydligt att där finns förväntningar på att den lokala och regionala närvaron verkligen ska öka. Men man kan också fråga sig då vad scenkonsten kan bidra med i detta. Vad finns det för nya former av kanske samverkan eller på annat sätt också vara med och bidra till att hela landet syns och hörs. Och som sagt, här sidan om mig har jag ju verkligen ett drömteam för det här uppdraget. För samtalet uppdraget. Och jag börjar, vi har båda vd:arna för public servicebolagen. Silla Benke, vd för Sveriges Radio. Hanna Stjärne, vd för Sveriges Television. Och det är inte mindre uppslutning från scenkonstområdet. Vd Magnus Aspenberg för Riksteatern. Robert Oyter som är ordförande för länsteaterna i Sverige. Och Susanne Rydén som är vd för musikinstitutionen i Syd, Musik i Syd. Varmt välkomna. Och jag kastar mig in i ämnet direkt som sagt, för vi har begränsat med tid. Så jag skulle vilja börja med att ställa en övergripande fråga till er två, Silla och Hanna. Men jag börjar med Silla. Om du skulle vilja beskriva, som sagt, lite kort övergripande, hur ni uppfattar att ni omsätter ert uppdrag idag med att spegla hela landet. Och då naturligtvis med lite speciellt fokus på scenkonstområdet. Gärna det. Kul att få vara här och kul att få prata om ett av våra två ben. Vi har ett starkt, som ni vet, samhällsuppdrag med en stor och stark nyhetsverksamhet. Och sen skulle jag nog våga påstå att vi också kanske är landets största kulturinstitution. Med tanke på att vi har Berwaldhallen, och det jag vill börja där egentligen. För att kultur för mig är ju också väldigt mycket musik. Och jag tror inte det finns någon annan aktör i hela Sverige som tar ett så stort ansvar för ny svensk musik som vad vi gör. Mm. I den bemärkelsen att vi både spelar den och distribuerar den, sänder. Och det är klart att P2 som når ut i hela landet tar ju också kulturen ut i hela landet. Och det vet ju jag är bland annat en prioriterad fråga nu från den nya kulturministern, att kulturen verkligen ska finnas i hela landet. Mm. Och det är klart, sitter du i Nickalokta och har otroligt långt till en kulturinstitution, så gör ju P2 en väldigt viktig insats där. Så det är det ena. Sen är det viktigt att komma ihåg att vi ska inte bara spegla kulturlivet, utan det står ju i vårt sändningstillstånd att vi både ska bevaka och granska den också. Så kulturbevakningen i vårt fall handlar ju om tre olika saker. Och det är lite pengar som ska räcka till mycket, så kan man väl säga. Men jag tycker ändå att vi, klart att vi alltid kan bli bättre, men vi är hyfsat bra. Vi jobbar väldigt mycket på att tusentals olika röster ska höras i Sveriges Radio, åsikter ska brytas. För oss är det väldigt viktigt att manifestera att vi inte är ett elitmedium i Stockholm, utan att vi verkligen är hela Sveriges Radio. Och det gäller all verksamhet, men det gäller framförallt kulturen. Så för att, vad är det, 5-6 år sedan tror jag, så fattade vi ett strategiskt beslut för egen del, oavsett vad som står i sändningstillstånd och proppar och så, nämligen att vi skulle bli bättre och ta ett större ansvar för vissa saker. Och det ena var utrikesjournalistiken, det andra var den lokala närvaron, och den tredje saken var kulturen utanför Stockholm. Mm. Och det tycker jag att vi gör. Jag menar, om man bara tittar på vad de lokala kanalerna gör idag, så gör de 25 000 kulturinslag lokalt. Och de här inslagen går ju då lokalt, men distribueras ju till alla nationellt via bland annat kulturprogrammen i form av P1 Kultur och Kulturnytt och så, men också via Ekot eller de stora aktualitetsprogrammen. Och det är väl där vi försöker lägga vårt krut just nu, på att säkerställa att fler ämnesval, fler röster, fler perspektiv som inte kommer ifrån Stockholm, också när det gäller kulturen, verkligen når den nationella publiken. Vi tycker att det är superviktigt. Och ett spännande projekt som jag har på gång just nu är till exempel att se, kan vi identifiera fler kritiker utanför Stockholm, så att man liksom både bevakar och granskar kulturlivet med andra
andra ögon. Vi tror att det är viktigt för att folk helt enkelt ska känna igen sig i det vi ger dem, känna att man får ett personligt värde från Sveriges Radio och därmed tycka att vi är viktiga och välja oss i en konkurrens som är enorm. Ni har väl alla upptäckt att det är en ljudboom där ute. Ja. Det finns väl ingen som inte producerar ljud idag. Det är klart, då måste vi ju bli valda på ett helt annat sätt. Bra, kort så. Det går att utveckla mer än såklart. Ja, här fanns flera olika intressanta och jättespännande ämnen att prata vidare för. Hanna, jag tänker då om, för det är ju helt klart så som du är inne på också, Silla, att ni har ju verkligen utökat det lokala och, regionala närvaro redan nu inom innevarande sändningstillstånd de senaste åren. Men då vill jag fråga dig lite grann, hur finns det någon särskild tanke kring kulturens del av den ökningen av den lokala närvaron? Vi har gjort om mycket de senaste åren. Om man tittar på vad som står, vad det är som vi måste göra, så överträffar vi det med råge. Till exempel så har vi utökat antalet orter som SVT finns på i Sverige med 10 de senaste 5 åren, så vi finns idag på 37 orter. Och de reporterna har i ansvar att bevaka en mängd olika områden. De ska ju kunna sitt område. Jag kan tycka, om man är lite självkritisk, att vi borde vara bättre på att bevaka kultur. Och att våra lokala reportrar borde göra det oftare. Men, och det handlar ju både om att skildra det och bevaka det. Men det handlar faktiskt också om att granska er. Vi har nu tillsatt till exempel en pott pengar där lokala reportrar kan kopplas ihop med Uppdrag granskning för att granska. Det kan vara kulturområdet, det kan vara näringsliv, det kan vara idrottsrörelse, det kan vara andra områden som finns runt om i landet. Och det är ett sånt område där jag tycker att vi borde bli bättre. Tittar man på andra saker som vi är ålagda att göra, så vi är ålagda att ha 55% av sändningstiden från andra platser än Stockholm, som det står i sändningstillståndet. Kan man ju fundera över varför det är formulerat på det sättet. Vi hade förra året 63% och vi har gått upp kraftigt. Förut har vi legat ungefär på 55%, så vi gör betydligt mer än vad vi har gjort innan. Men just när man är konkret på kulturområdet så jobbar vi såklart med de områden som ligger er närmare med scenkonsten. Men vi jobbar ju också med drama på andra sätt, och det är ju stora investeringar för oss där vi jobbar med att ha drama från olika delar av landet. Och där vi spelar in drama i Oskarshamn, vi spelar in det i Jonsered, vi spelar in det i Björkliden. Så vi gör det på många olika ställen, inte alltid på scenerna. Därför att vi spelar också in drama ute på plats. Men vi gör också väldigt mycket ihop med scenkonsten. Och någonting som jag också varit väldigt glad över och som jag varit med och tagit initiativ till, det är Kulturstudion på lördagar. För det är en sak att liksom förmedla en föreställning. Det är en annan sak också att hjälpa människor att få ett sammanhang. Att sätta själva föreställningen i ett sammanhang där man förstår verket, man förstår institutionen, man förstår utövarna, man förstår tanken bakom. För jag tror också att vi har ett gemensamt uppdrag i att sänka tröskeln. Om man får en chans, oavsett var man bor i Sverige, att kunna följa föreställningar, men också faktiskt förstå mer av dem, så fördjupas ju kulturintresset, och då tror jag att man bygger det över tid. Och det är ungefär 11 miljoner tittningar på Kulturstudion varje år. Ja, men så det är en enormt stor publik. Precis, och det där är ju väldigt uppskattat och stort verkligen. Det vet ju de kultursatsningarna. Men om jag då ändå, med det var en väldigt bred inledning från er. Här finns mycket att som sagt diskutera kring. Om jag får då flytta fokuset till er chefer för just regional och nationell verksamhet verkligen. Och här är ju 3 områden som verkligen, får man säga, tillsammans täcker hela landet på väldigt många sätt. Jag tänkte börja med dig, Robert, om du utifrån länsteaterna, som ändå ni är en organisation med 21 medlemmar, och ni säger då också att ni är störst inom regional scenkonst och har alltså en röst i väldigt, väldigt brett över landet. Hur reagerar du på vad det som Silla och Hanna säger? Jag tycker generellt att det är väldigt bra att ni gör förbättringar, för att jag har personligen varit väldigt kritisk för er närvaro just när det gäller kulturområdet och när det gäller scenkonsten och länsteatrarnas verksamhet. För man ska konstatera att jag representerar den här organisationen. Det är 21 länsteatrar. Vi är den största regionalt ansvariga, ska vi säga, för just scenkonst. Och det är oerhört sällan, nästan aldrig till exempel, som i ett skede där vi har utsatthet för demokrati och kulturfrågor på det sättet som vi ser både nationellt och internationellt, att ni besöker oss och konstaterar vilken problematik som länsteatern kan ha också för ekonomin.
Länsteaterna finns ju ett läge där man finns i ett krympande budgetutrymme både regionalt hos de regionalt ansvariga men även statligt. Och det är ju ett stort hot faktiskt mot produktionen av scenkonst ute i landet. Och där önskade jag att ni faktiskt hade bevakat det bättre än vad ni gör. Och det är en stor fråga. Så där är jag ju fortfarande väldigt kritisk, ska jag säga. Mm. Jag tänker vi lyssnar igenom er nu här för med era perspektiv och så kan vi försöka ha ett samtal kring det därpå. Susanne, du som ansvarig som är representerar och är vd för Musik i Syd som ju också som är alltså en kulturinstitution i Skåne och Kronoberg. Så det är ju den delen av landet. Men det är en enormt stor verksamhet med över 3000 konserter per år och möter en publik på drygt 300 000 vilket då låter helt imponerande. Hur vill du kommentera från ditt synvinkel hur public service uppfyller det? Jag refererar ganska ofta till att vi är, nu hörs jag. Jo, jag brukar ofta beskriva Musik i Syd som och RMS för den delen, Regional Musik Sverige, att vi gör public service i praktiken. För Musik i Syds del så har vi har verksamhet, vi levererar, producerar i dialog konserter i alla 41 kommuner som ryms inom vårt område. Och just den där dialogen och utbytet, att bli sedd, att man kommer nära. Vi har verkligen sett i praktiken hur det förmerar och hur publiken växer. Vi har ju ett väldigt gott samarbete, speciellt med Sveriges Radio från Musik i Syds sida och det är många sändningar som sker också tack vare att vi har Malmö nära oss. Men vi har också sett väldigt, väldigt tydligt betydelsen av en sändning. Att man åker ut till Tingsryd och gör en inspelning därifrån som går ut nationellt. Det är det där liksom bara att komma ut men att också att hämta in. Och det utbytet för en liten ort, för en aktör, den är ovärderlig idag. Och det, nu ligger vi i ett geografiskt kanske mer gynnsamt läge, men det behovet finns ju lika starkt i Nikkaluokta. Att få en sändning därifrån, att vara inkluderad i det här stora. Det tror jag är en jätteviktig framtidsfråga. Och Magnus, du som representerar då Riksteatern som faktiskt har... Nu ska vi, 40 000 medlemmar, förlåt. Ja. 40 000 medlemmar, den är 230 stycken riksteaterföreningar i landet. Så det är ju också en välrepresenterat över hela landet. En kommentar från dig. Men jag tänker väl att det är så att vi är lokala. Vi är alltså våra riksteaterföreningar är ju ofta det som ser till att det blir scenkonst. Det kan vara länsteater, det kan vara fria grupper, det kan vara våra nationellt producerade produktioner. Och det är klart att det är oerhört viktigt, precis det ni har pratat om, att synliggöra, att få en publik och att det syns och så vidare. Men vad jag tänker kanske är det, just när det tas nu kliv både från Sveriges Radio och från SVT, vi har ett digitalt uppdrag att vi ska tillgängliggöra scenkonst på olika sätt. Och det har ju hänt otroligt mycket med drama, med radioteatern och hur man också producerar drama i Sveriges Television och... Jag tänker ju att vi behöver samverka betydligt mycket mer för att vi är ju alla public service så att säga idkare och har det uppdraget och särskilt med det digitala så händer det väldigt mycket. Och vi har gjort med radiokorrarna som bland annat är ute på turné men vi har också gjort på Minuten som vi har sänt live till en ort som en test så att säga. Även om de sitter bara och pratar vid mikrofoner så var det otroligt uppskattat. Det finns så mycket att göra och jag tänker att den dialogen behöver förbättras med hur scenkonst Sverige är organiserat tillsammans med public service public service-företag. Och jag tror att om vi kan samverka mer hur vi distribuerar, hur vi utvecklar det konstnärliga så tror jag att vi kan nå väldigt, väldigt långt. Och det är det vi behöver idag för att publiken är rörlig och vi når väldigt många. Vi når väldigt många, men det är väldigt många enligt senaste rapporten och det vet vi som vi inte når. Och där behöver vi bli bättre. Vi sänder ju nu via Folkets hus och parker, Eldfesten och olika internationella
artister och så vidare. Och det är klart att där skulle vi vilja se ett långsiktigt arbete ihop med Sveriges Television, och vi har gjort också flera sådana insatser. Mm. Så att jag tror att ett närmare och en bättre och tydligare dialog är det som behövs för att vi kan verka tillsammans. Jag läste, Silla, om ert nya, ni ska rulla ut en ny mobilteknik som ni kallar för Next Generation. Det är också kopplat till den här behovet av att komma ut mer lokalt och regionalt, som jag uppfattar det. Kan du berätta lite om det? Ja, alltså det är ju en dröm vi har, och det är ju att kunna göra oss oberoende av radiohusen. Vi kommer fortfarande behöva ha kvar radiohusen, såklart, för vi måste ha en sändningslina som är säker och inte liksom går att kapa i första hand, och där liksom vi har marksändningarna nedgrävda i marken och når ut med viktigt meddelande till allmänheten. Men vi skulle vilja krympa de faktiska fysiska husen och ha färre fasta studios och istället satsa på en mobil och mer lättrörlig teknik som i korta hela kan man säga. Man har en ryggsäck på ryggen och i den så finns det 6 simkort som gör att man hela tiden kommer ut via mobilnätet, och sen har man en lite större padda, och det är kontrollbordet. Vi är inte där ännu. Vi har plöjt ner rätt mycket pengar i det. Vi är första liksom radiobolaget i världen som har tagit fram den här tekniken. Nu börjar 50 andra radiobolag hänga på, så vi hoppas att vi ska få draghjälp. Vi har också äskat pengar som vi inte fick nu då i det nya sändningstillståndet, därför vi tror att den här tekniken är viktig. Sen ska man inte ha en övertro till den. Den gör ju att vi kan liksom komma närmare er och göra fler saker ihop. Men sen måste man också komma ihåg, och det är en problematik, och det är att vi har ju liksom inte vår kulturbevakning separerad från allt annat, utan vi har ju ett ganska komplext tekniskt IT-struktur som binder ihop 50 platser i landet, och det är ganska svårt att jacka in det mot andra system som inte är fullt kompatibla. Och där har vi liksom en problematik, och jag fortsätter gärna dialogen. Jag tror också, som vi är inne på, är att prata, se vad kan vi göra, vad kan vi inte göra. Bara vi är överens om att det bara finns 3 public service-bolag, det är för mig jätteviktigt. Ja, sen är det många som gör viktig journalistik och viktigt innehåll för allmänheten, men det finns bara 3 public service-bolag. Susanne, du ville addera någonting till? Ja, nej, men egentligen bara förstärka det, för att vi tillhör ju dem också då som har en digital kanal, Musik och Syd Channel, som vi producerar, eller vi dokumenterar och producerar föreställningar via där. Och där kan man ju också titta på samarbeten. Hur kan vi göra? Hur kan vi vara smarta? Hur kan vi ha en dialog? Och hur kan man använda oss? Hur kan ni ha nytta, och rent praktiskt nytta av oss också när det gäller sådan rapportering just? För oss är också en annan otroligt viktig fråga i hela resonemanget, och det där tycker jag att vi i Sverige liksom ligger lite efter då, om jag får säga ur ett europeiskt perspektiv. I alla fall när jag pratar med mina europeiska kollegor, både Hanna och jag var ju på generalförsamlingen för EBU så sent förra veckan, och då har man ju möjlighet att stämma av, och det gäller ju upphovsrätterna. För att kunna skicka ut det här till svenska folket så måste någon betala för upphovsrätten, det är vi alla med om, för den ska betalas. Och där ligger vi efter, alltså vi har ju ganska snäva, ganska dyra avtal. Vi pratar ofta om att det bara får ligga ute i 30 dagar, medan i Norge till exempel så får det ligga ute i 7 år. Och det är klart att om man pratar, vill ju de kanske då hellre gå till Spotify eller till Netflix, där deras verk kan ligga ute mycket, mycket längre tid än för oss. Och där tror jag att vi riskerar faktiskt att tappa de bästa produktionerna i Sverige till stora globala digitala jättar, och inte till den stora allmänheten via public service, om vi inte hittar rimliga modeller. Jag har absolut inga ambitioner att vi inte ska betala. Självklart ska vi betala, men man måste hitta liksom proportionen där. För nu, om vi ska ha 7-åriga avtal, så kan vi inte göra något innehåll. För då kommer vi inte ha råd att göra innehåll. Så att det där är balans. Ja. Och där finns ett bra underlag för en annan dialog. Absolut, men den är viktig i det här sammanhanget. För även om vi hittar en teknisk lösning, så måste någon ändå stå för den kostnaden. Absolut. För når man helt plötsligt hela svenska folket på ett annat sätt, så kostar det pengar. Jag tror det var Hanna. Sen Magnus. När jag kom till SVT för 4 år sedan så blev jag förvånad över att Netflix faktiskt hade helt andra tariffer än vad SVT hade. Nu börjar det här närma sig, men man har faktiskt haft tariffer och liksom konstruktioner som har levt kvar i gamla typer av regleringar som har gjort att en hel del har reats ut
till de här stora globala aktörerna som ändå har en hyfsad ekonomi, kan man ju säga, jämfört med vad många av oss har. Och det där måste man titta på. Men jag tänker också mycket på mötet med publiken som vi alla jobbar med på olika sätt. Och att det kan ta sig så många olika uttryck idag. Och att det är väldigt spännande. Och att vi alla liksom kommer från historier där vi har haft liksom ett sätt att möta publiken. Men nu kan vi göra det på många olika sätt. Och jag tror också att det finns fler sätt som vi kan göra ihop. Och det är ju spännande. När man sätter sig och börjar labba med det och fundera över det. Man kan möta publiken både så här, när man ses. Och man kan möta publiken via de traditionella sätten. Där ju vi har en enormt stark kanal. Där SVT når 9 av 10 svenskar varje vecka. Och över tid når alla i Sverige. Så det blir ju det ett enormt genomslag. Och vi jobbar ju med det både på så sätt att jag vill ju att våra reportrar som finns runt om i landet ska kunna bevaka olika frågor, inkluderat kultur. Vi rationaliserar så mycket vi kan bakom kameran för att kunna ha fler reportrar ute runt om i landet. Och har jobbat med det mycket genom åren och kommer fortsätta med det. Men sen finns det en annan sak också som jag tänker på det du var inne på. Det här, hur blir man synlig? Hur blir man till? Och också för en liksom bredare. Och hur lyfter man kultur från olika delar av landet så det syns för alla i Sverige? Och det är någonting som vi också funderar över, där kulturstudion för oss är en viktig del, men där också kulturnyheten är en viktig del. Och där jag själv faktiskt blev väldigt överraskad, för mig är kulturnyheten en sån självklar del av SVT. Det är klart att vi ska ha liksom ett dagligt kulturnyhetsprogram. Mm. Men häromdagen så hörde jag att vi nog faktiskt är ensamma i världen om att ha det. Att ha dagligt kulturnyhetsprogram i TV, det finns liksom inte. Det är något väldigt ovanligt. Det kunde vara fantastiskt om det fick bli lokalregionalt också. Magnus? Jag bara tänkte med mobila, det låter ju fantastiskt. Och vi brukar ha en plats över i vår turnébuss, så ni är värt välkomna att hänga på. Nej. Det var inte det jag egentligen skulle säga. Jag tänker att vi pratar ju så här mycket om att vi behöver ses, vi behöver prata. Jag tror att just det som nu händer på alla de här plattformarna, och Netflix nämner vi ju vid varje typ av den här typen av seminarier, så tror jag att vi behöver liksom raska på. Därför att ska vi hitta våra marknadsandelar som antagligen ser lite annorlunda ut, och det finns kilar som är bara våra i vårt uppdrag, så tror jag att vi behöver agera ganska snabbt. För det finns, och med konkretion också. Vi ser ju att det finns en hel del samverkan som vi redan idag gör. Vi behöver titta på dem. Och det skulle jag verkligen vilja ta med mig av en sån här stund, att vi faktiskt gör det på allvar. Vi hade också en liknande diskussion uppe i Luleå på branschdagarna. Och där var vi också rörande överens om, nu måste vi göra tillsammans. Vi måste förstå våra olikheter och våra olika uppdrag. Men vi måste samverka i detta, tillgängliggöra det vi faktiskt redan har betalt för. Och tillgängliggöra det till många fler. Och då tror jag att vi kan göra så mycket mer, inte bara de här hugskotten. Så att jag tror att vi behöver bli betydligt mer konkreta, och det är ganska omgående. Tack, Robert. Jag tänker så här. Jag tror också att länsteaterna skulle vilja medverka till att göra någonting för att på det här sättet streama ut. Men vi behöver ju samarbeta kring de här frågorna. Vi klarar ju absolut inte det själva, utan där måste kanske SVT och så tillsammans med oss se hur vi kan få ut våra föreställningar. Men man måste ju också tänka på att för mig eller för oss så är ju detta ett komplement. När man får gå och uppleva scenkonsten, när man sitter på en teater och sen när man blir spottad i ansiktet, när man upplever det som händer på scenen, då är det riktig teater. Och det är ju därför som jag blir så glad när du säger så här att, ja, hur ska vi synliggöra? Jag brukar säga att syns man inte när det gäller länsteaterna, då finns man inte. Och jag kan tänka mig till exempel att när människor här på Gotlands teater upplever en fantastisk föreställning och gör det gång efter gång, men aldrig får en bekräftelse i SVT eller i radion över hur bra just den här föreställningen var, då kanske man börjar tvivla. Jag tror att ni har en jätteviktig roll i att bekräfta regionalt producerad scenkonst. Därför att det handlar ju också om att vi ger arbetstillfällen till kulturarbetare ute i landet. Och när ni visar nationellt att här är en bra teaterföreställning, eller uppe hos mig i Jämtland eller i Västerbotten, då bekräftar ni också hur bra kvalitet det här är. Och det gör att vi också får en styrka bland publiken som gör att man liksom lyfter den regionala scenkonsten. Jag tror att det är jätteviktigt. Så jag blir glad när du säger det. Ja, publikens perspektiv är ju inte minst viktigt att känna igen sig i också på det nationella planet. Susanne, först sen Silla. Bara helt kort. Hanna, du sa ju det här att
ni vill jobba med och jobbar ju med att sänka trösklar och liksom förenkla ingångarna. Och då tänker jag, några som vi inte har nämnt i det här sammanhanget är ju faktiskt barn och unga. Hur hittar nästa generation in till era produktioner, till våra scener och så vidare? Att kunna ha en kulturstudio för barn och unga kopplad till den andra verksamheten. Det kan vara ett sätt. Det är i alla fall någonting som vi också skulle behöva slå våra kloka huvuden ihop och arbeta vidare med. Silla. Nej, men det är massor med spännande diskussioner som pågår här samtidigt, känner jag. Men att synliggöra är vi ju alla överens om är jätteviktigt. Och jag hoppas att när du lyssnar på P1 Kultur eller Kulturnytt, som Kulturnytt går ju numera till exempel också i P4, vilket är viktigt. 3,8 miljoner lyssnare varje dag, gick tidigare bara i P1. Visserligen 1,4 miljoner lyssnare varje dag, men dock inte lika stort. Och det gör ju att de här små, mindre teaterscenerna eller musikscenerna också når ut i hela landet. Och återigen, det är liksom en superprio för oss. Vi hade hela personalen samlat på ett stort seminarium för 2 år sedan och sa att en av de absolut viktigaste grejerna, det är att säkerställa att det blir fler ämnesval, fler röster, fler perspektiv som inte kommer från Stockholm i våra nationella program. Och det händer så mycket saker där. Så jag tror att du kommer bli nöjdare. Sen är det ju också så att, jag menar, vi spelar ju in en massa. Och det är inte bara i Göteborg och Malmö, även om vi gör det. Utan jag tittade nu senast, liksom Vadstenakademin, Läckö slottsopera, Vattnes konsertlada. Jag menar, hur många gör det? Och den musiken och de verken når ju ut, och då upptäcker ju folk att det finns annat, och förhoppningsvis kanske man till och med kommer dit nästa gång när det är någonting som pågår. Så att det där tror jag är jätteviktigt, att vi verkligen är på flera orter och sänder. Då går det ut lite över de större orterna och då brukar de gnälla. Men bara så att vi är medvetna om då att vi alla tycker att det är en bra prio. Precis som vi fick ganska mycket kritik när vi liksom började banta på den klassiska radioteatern, apropå din fråga om barn och unga. Men när vi gjorde om det till SR Drama och gjorde sviten, jag vet inte hur många här inne som har lyssnat på den, annars rekommenderar jag er att gå in i SR Play och göra det, som handlar om ett mord på Lydmar Hotell. Och som är liksom 8 avsnitt, där bara första avsnittet fick 87 000 lyssnare, medan en radioteaterpjäs i klassiska P1 i 90 minuter på slutet av sändningen hade 1 000 lyssnare. Det är klart, då har vi prioriterat om för att nå en annan publik. Jag tycker det är bra. Men det är ju lite så att när public service satsar på något nytt, så finns det alltid några som vill ha det som det var förr. Så då måste vi hjälpas åt och se till att inte vi tar P2-världen nu till exempel. Ja, vi ska inte göra en kanal digital som heter P2-världen. För vi ska satsa på P2 i alla dess genrer för att se till att folk faktiskt väljer P2 och inte väljer bort P2. För då skulle vi förlora en del saker på det. Men vi måste hålla ihop där, tror jag. Absolut. I debatten. Och man hör hela tiden lite grann om det där med dialog och dialog och dialog på något vis. Nu är snart tiden slut tyvärr. Hanna, nu får det bli något slutord här runt bordet. Så Hanna, vill du börja? Ja, alltså, för oss sitter det verkligen så här in i själen att vara hela Sveriges Television. Och vi försöker jobba med det på massa olika plan. Att vara till för människor runt om i landet. Och liksom i livets alla skeden också, med alla de behov som finns. Och det där är inte helt lätt. Och jag tänkte bara säga en sak, för vi har varit så rörande överens. En sak som är lite svår för oss ibland, det är att människor idag gärna vill ha mer producerad TV-drama, alltså producerad teater. Och det gör det lite svårt ibland. När vi diskuterar uppsättningar som är, man nöjer sig inte riktigt med att vi filmar av en uppsättning. Och det där får vi som respons från publiken ibland. Och vi försöker jobba med det på olika sätt. När vi har jobbat med Alexander Ekmans Eskapist nu till exempel. Då går vi in och filmar det på ett lite annat sätt för att komma nära och för att få den, så att man kanske inte känner spottet, men det känns som man känner spottet när man tittar på TV. För det finns liksom det kravet på att få sitta så här, känns som om man sitter i salongen. Det är också väldigt starkt för människor idag. Och det där försöker vi hitta olika lösningar på. Men det kan ibland göra att vi kan ha svårare att hitta varandra. Att man alltså måste fundera på det för att få låta konsten få vara konst också. Och sen tänkte jag också på det som du tog upp när det gäller också era förutsättningar. För där, vi har ju ett granskande uppdrag också.
Och det är klart att vi har ett uppdrag egentligen att granska er som institutioner, men i det ingår ju också era förutsättningar. Vad får ni egentligen för villkor? Vad får ni för förutsättningar? Hur utvecklas det här i olika delar av landet där vi ser att det är rätt stor skillnad nu? Och det är en sån sak som vi också har med oss och funderar över när vi funderar på granskning faktiskt av kultur. Bra, tack. Magnus, kort. Jag går ju igång på just när du berättar om eskapist, hur ni försöker hitta nya. Så jag tror att det är där vi måste vara. Det är ju där vi behöver dialogen, så att vi inte är något, att det blir bara ett komplement, utan det blir något eget som vi faktiskt utvecklar. För det har hänt så mycket och det berättandet tål så mycket mer än att vara fast i våra strukturer. Så jag tänker att rent konstnärligt så tror jag det är det jag menar med dialogen och diskussionen, att det är en konstnärlig utveckling som, och det vi faktiskt kan nå många, många fler. Och där behöver vi sänka våra egna trösklar. Robert? Ja, men jag tänker så här, jag tycker samtalet var jättebra. Jag tänker så att en fråga som jag tipsar er om, det är det jag var inne på. Alltså, i det läget vi har nu så måste vi värna kulturyttringarna på alla möjliga sätt. Och då måste också public service vara ute i landet och se de svårigheter som scenkonsten till exempel möter och som gör att vi riskerar att faktiskt kväva delar av kulturyttringarna utanför storstäderna. Det är det ena. Det andra som jag tycker är lite intressant är att människor kräver lite andra produktioner. Och så är det, vi är på väg och vill ha ny kvalitet hela tiden. Och då välkomnar jag er båda till ett samtal med länsteatrarna om vad är det våra teatrar skulle kunna göra tillsammans med er för att också produktioner som finns ute i landet kan göras om och anpassas efter det som faktiskt kan behövas för att publiken också, tv-publiken, radiopubliken ska tycka att det här är spännande och bra. Så jag hoppas att vi kan fortsätta ha en sån diskussion, för det är klart att vi ska vara med i teknikutvecklingen och kvalitetsförbättringar. Vi vill gärna vara med i det samtalet. Och ett medskick från dig, Susanne? Det här med närheten, och den har vi här och den ska vi fortsätta med. Och också kunna vara nära musiken i mitt fall då. Jag tänker också på de här formerna. Vi brottas ju med det hela tiden, att hur närmar vi oss den fysiska publiken som sitter där? Hur är de mitt i orkestern eller mitt i ensemblen? Och ja, låt oss fortsätta med det samtalet. Tack. Då går sista ordet till dig, Silla. Nu får du hålla det väldigt kort. För det är er tid vi hanterar här nu. Nej, men alltså, jag fick en fråga inför här. Hur ska vi tänka framåt? Jag tror det absolut viktigaste är det som vi nu alla är inne på. Nämligen, hur kan vi tänka nya format i en ny värld tillsammans? Jag bjuder gärna in till en dialog. Och sen får man faktiskt inte glömma bort att vi har en av landets kulturinstitutioner. Vi har Berwaldhallen. Vi vet precis vad det innebär när man inte får en uppräkning som täcker lönekostnaderna. Man kan inte plocka bort en person som spelar fiol. Det blir inte så mycket symfoniorkester kvar. Och vi behöver stöd av er där. Vi når inte fram till politiken. Man skriver i propositionen att Berwaldhallen är jätteviktig. Det ska inte gå ut över journalistiken, men man kompenserar oss inte för det ekonomiskt. Där har vi ett jätteproblem. Stort tack. Ja, det här, om jag ska sammanfatta väldigt kort, så hör jag ju precis det här igen. Jag har sagt det flera gånger med dialog. Och också att det finns faktiskt flera gemensamma nämnare, både när det gäller samverkan och teknikutveckling, och också att vi alla är en del av kulturen. Det är också en viktig del. Och jag tycker också när det gäller ett granskande uppdrag där som du tog upp, Hanna, det är bra. Det är klart att det också kan bidra till att hjälpa kulturen och inte bara att det är granskande utifrån andra oegentligheter och så. Ja, vi hade gärna fortsatt en halvtimme till. Jag är jätteledsen att vi inte kunde ta några publikfrågor. Men ni vet vad ni kan söka, de här fem personerna som står på scenen. Så bara hem och mejla eller chatta eller någonting med gänget här. Stort och varmt tack för er medverkan.